Jag är textilkonservator nu för tiden på Armémuseum sedan 2016. Tidigare så har jag jobbat väldigt mycket med de kungliga dräktsamlingarna. 1600-talssiden, 1700-talssiden. Så det var bekant. Men det här med att börja på Armémuseum med fanor var något helt nytt för mig och ganska utmanande. Så min första arbetsuppgift var att sätta de här i utställningsbart skick inför en stor utställning som vi nu ganska nyss öppnade på Armémuseum. Och jag behövde lära mig mer om materialet. Just att det här var bemålat. För mig var det helt nytt. Det är textil, det är siden, det är textil intarsia. En teknik som gör att textilen är ihopsydd med en mängd sömmar som gör att det kan ge lite komplikationer. Men just det här med att det är bemålat, det är ett enkelt lager i siden och det är bemålat på båda sidor, liksidigt. Behövde jag lite hjälp med att ta reda på vad är det för material det här handlar om och hur ska vi handskas med det. Mina företrädare har stoppat fanorna i tvättvatten, men innan dess så har de behandlat måleriet med bivax som har löst i balsamterpentin. En irreversibel metod givetvis. Bivaxet sitter kvar, måleriet har blivit mörkare. Det kände jag att nej, den metoden vet inte jag om jag har lust att prova ens. Och jag sökte ett gästkollegaprojekt och fick det då 2017. Och mina frågor var då, vilket material består det här måleriet av? Vad är grunderingen och vad är bindemedlet? Måleriet är ganska mjukt och följsamt. Fanorna är gjorda för att hanteras utomhus och i alla väderslag. Och vilken teknik är måleriet utfört i? Och vilken kondition är sidenet i? Och jag tog kontakt med Marie som sa, ja men för 17 kom över med fanorna och sök gästkollegaprojekt. Jag fick ju projektet och kom då över med fanorna till Riksantikvarieämbetet. Och då tror jag inte att Marie riktigt visste hur stora de här fanorna var och i vilket dåligt skick de var heller. Så det var nog en liten överraskning tror jag. Marie Hacke då, projektansvarig. Och kollegorna Katrin Hindrich Degeblad och Kai Turesson var också i hög grad inblandade i projektet. Och Katrins kunskaper som målerikonservator var till väldigt stor hjälp för mig. Jag var lite rädd för det här måleriet. Jag konsulterade säkert 6 målerikonservatorer under den här perioden. Bara för att få lite hjälp med vad det här kunde handla om. Men vi kunde titta på, eller med Katrins hjälp kunde jag få veta vilka måleritekniker som används. Och hur ömtåligt måleriet var också på de här exemplen jag hade med mig. Vi tittade mycket i mikroskop och gjorde olika tester. Men vi tog också en hel del prover från materialet för att titta med mikroskop, efter IR och SEM. Och vi gjorde också lite dragtester och XRF. Och resultatet visar att måleri troligen är oljebaserat och att guldfärgen är äkta guld. Men silverfärgen som jag trodde var inte silver utan det var nog förmodligen blyvitt. Ser ut som silver tycker jag. Och här är ett exempel från de ingjutna proverna. Det tyckte jag var härligt att få se den här sidenet, silket, som är det röda i mitten. Och så ser ni de olika färgskikten som omger sidentyget på var sida. Och det var en bra möjlighet för att se ens hur det här måleriet var uppbyggt. Och se det ganska så tunna grunderingslagret. Och här ser ni en bild på en silkefiber. Och min känsla var ju att det här var ett väldigt, väldigt ömtåligt material. Och det här som ni ser är extremt skört med en väldig massa fiberbrott. Och för att kunna få sidenet och eller de här fanorna utställningsbara så vill man ju få dem släta, renare. I viss mån i alla fall renare. Men för att kunna få dem slätare och renare och kunna använda vatten så behövde ju måleriet skyddas på något sätt. Och då gjorde jag olika tester med cyklododekan, paraloid B72, mikrokristallint vax som ersättning för det här bivaxet som hade använts tidigare.
Och här ser ni ett exempel på det här sidenet med de här olika proverna. För då har jag ett väldigt färgfällande tusch som jag sedan har täckt över med cyklododekan på olika varianter. Och vad tråkigt, bara en minut kvar. Jag har pratat för mycket. Hur som helst så använder vi cyklododekanet. Då får ni se lite av den filmen då, som vi applicerade. Då får igång den filmen. Och sen så rengjorde vi, i alla fall efter att cyklododekanet var applicerat på måleriet. Nej, det går inte. Och så blev det färdiga resultatet. På det här viset här ser ni den här helgonfanan efter konservering. Det var det här som låg i tvättbordet och som fick cyklododekan på sig. Alla fick inte det. Och här är den sista. Den här fick inte heller cyklododekan. Utan då rengjorde vi på ett sätt, mycket, mycket mer kontrollerat sätt med bara fukt och inte vatten på det här sättet som ni såg i tvättbordet. Ja, då pratar vi mer sen i lunchpausen.